5, 4, 3, 2, 1. Start! Kraftig höger plus. Öppna på krön 80. Lyft 50. Svag höger plus. Till medium vänster minus över krön. Medium höger 50. Medium vänster minus över krön till tvär höger hallång nu för kraftig. Krön i kraftig vänster plus. 30. Kraftig höger plus 40. Barn i tvär höger på krön. Håll in. Lucka. Till tvär vänster plus halvlång över krön. 40. Svag höger. 40. Medium höger plus. Kraftig vänster. Krön. 50. Svag höger minus över krön. 100. Varning, lyft 30, kraftig höger plus över krön, lucka 30, tvär höger minus, titt 12, kraftig vänster, halvlång på krön, sten inne 50, tvär vänster 30, kraftig varning, kraftig höger, halvlång över krön, lucka, till medium vänster över krön, halvlång till svag höger minus över lyft 30, tvär vänster minus 60, kraftig höger plus till öppen vinkel vänster 60. Full vänster över krön 80, medium höger minus 30, tvär höger plus 80. Tvär vänster halvlång över krön. Håll in till medium höger plus. Öppna på krön. 40. Medium höger över krön uper. Minus över krön. 40 till medium vänster över krön uper. Tvärt plus 150. Tvär vänster minus halvlång över krön. 100. Kraftig vänster plus. Över litet krön smalt. 80. Medium vänster minus. Till kraftig höger 20. Kraftig höger minus över i krön. Över krön 50. Medium vänster minus 40. Full vänster över krön i svag höger minus 50. Krön 30. Krön till medium. Medium höger minus 30 till tvär vänster plus 40. Tvär höger plus 50. Krön i medium vänster 100. Medium höger minus 30. Tvär vänster plus 30. Tvär höger till svag vänster 60. Medium vänster nu på kraftig minus. Är den upp. Medium höger minus över krön. 40. Tvär höger över krön 60. Kraftig vänster plus halvlång till kraftig höger plus 60. Tvär vänster halvlång. Krön 40, varning osynlig, kraftig höger minus 120. Varning, krön omgående, medium höger nu på kraftig minus, lucka, dike ytter, pass. Svag vänster till medium höger. Med 30 till tvär vänster plus 60. Medium vänster plus över krön 40. Svag vänster minus över krön 50. Svag höger halvlång nu på tvär över krön 50. Krön i medium höger plus 150. Medium höger krön 40. Krön 50. Lyft 80. Tvär vänster. Medium höger över krön 40. Tvär vänster minus över krön 40. Kraftig höger plus över krön. Till tvär vänster över krön lång 40. Tvär höger minus stolpe ytter 120. Tvär höger plus 80. Svag vänster 60. Krön i tvär höger lång 60. Medium vänster nu på tvär 50. Medium höger 80. Krön till medium vänster plus 60. Tvär vänster 60. Tvär
är höger plus, öppna på krön 80. Svag höger minus för liten krön 80. Krön i tvär vänster minus 40. Mål i tvär höger 120. Ja, Morgan.